Ja, hej och välkomna till Tjockisvloggen, eller vloggen om du hellre vill det. Jurgas heter jag. Hello, star. Idag så ska vi laga lite mat. Vi ska laga en kycklingsås. Egentligen ska det vara en massa squash. Var det squash? Ja, kanske. Det kanske var aubergine. Nej, inte aubergine, det var bara squash. Okej. Vi ska ha en massa squash, men det skippar vi, för vi gillar inte squash. Så därför så kommer vi skippa den och så kommer vi bara ta den här såsgrejen. Det kommer bli lite mindre kalorier och sånt än vad vi egentligen ska käka. Men ja, och vi har faktiskt redan lagat den och vi har faktiskt redan ätit den. Och den var sjukt god, eller hur? Yes, osten så, gjorde sitt. Vad sa du? Osten gjorde sitt. Så om det är så att ni känner för att laga den här maten så kan jag definitivt rekommendera den. Skitgod verkligen. Det var, kan du berätta vad som var i? Kyckling. Sen var det, blandade vi i vatten och grädde. Lät det koka. Sen blandar man i ajvar och gelish. Låter det koka. Sen är det väl på med ostar. Mm, persilja också. Och persilja. Om man nu gillar det. Och sen kan man så skippa också. Ja, men det passar dig tycker jag. Ja, men det gav inte så mycket egen smak på persiljan. Det var mest osten som faktiskt gav den rätta smaken. Sant. Annars, utan osten smakar det stort sett bara paprika. Mm. Men nu hade vi ost i och det var skitgott. Jag ska även äta det imorgon till lunch så det kommer bli spännande. Riktigt smarrigt var det. Yes. Det var lite men otroligt gott. Mm. Det var skitgott. För att vara så lite. Ja. Jag är mätt. Är du mätt? Ja, lite grann. Lite grann. Nu ska vi laga det och sen så ses vi imorgon. Ha det bra allihopa. Hejdå! Ben också. Va? Benbitar i också. Lite mer vatten. Nu då, nu borde väl ändå synas vad det kan vara. Och sen persiljan. Och så ska vi ha lite ost på. Kanske mer ost. Mm.